För ett gäng helger sedan, eller rättare sagt kanske någon gång i början på november, så var vi ute i svärmor och svärfars stuga ute vid Sotenkanalen. Planen jag hade innan vi åkte hemifrån på fredagen, det var att försöka ta mig ner till Smögenbryggan någon gång under kvällen för att ta några schyssta kvällsbilder. Jag tycker jag fick till några av de här bilderna som faktiskt blev riktigt bra. Det blev även lite gatufotografering på lördagen och jag tänkte vi skulle kolla lite grann på några av de här bilderna här nu. Men först ska vi rulla introt. Hej, Kenneth Wilson heter jag. Och den här kanalen innehåller blandade videos om mina intressen, cykel, foto och film. Mer information och länkar till det jag pratar om, ja, det finns nere i videobeskrivningen eller så kan det dyka upp ett kort här uppe. På fredagkvällen så åkte vi ner till Smögebryggan för att ta en liten promenad. Jag hade med mig kameran och tänkte passa på att ta några kvällsbilder. Det här är något som är ganska nytt för mig. Jag har varit ute och småfotograferat en kväll innan bara, men det här var ganska nytt och jag är absolut inte bra på det, utan här finns det otroligt mycket att lära sig. Men några av de här bilderna tycker jag själv faktiskt blev ganska bra. Kan till och med vara så att det är någon som är värd att ja, kanske printa ut och sätta upp i någon tavelram här hemma. På lördagen så åkte vi ner till Kungshamn och gick en promenad. Passade där på att ta lite gatufoto. När det var gjort så satte vi oss i bilen och tog oss ut till Smögen. Och där blev det också lite gatufotografering under eftermiddagen. Superkul, och några av de bilderna de kommer här. Vi hade ju fantastiskt väder både fredagen och lördagen, så vi fick ju gjort ett par riktigt sköna promenader de här dagarna. En hel del av de här bilderna har ni ju sett här, men jag har publicerat ännu mer bilder inne på Kenneth Wilson foto på Instagram. Så gå gärna in och kolla där, följ den profilen där. Jag försöker lägga upp ett gatufoto varje dag med publicering på kvällen. Så in och följ det kontot där så dyker det upp ännu mer. Dels från de här två promenaderna, men jag har även knallat runt här i Grästorp och även en del in i Vänersborg. Så gatufoto, fokus gatufoto i alla fall, är det inne på det kontot där. Ja, vilken var då den bästa bilden? Ja, helgens bästa bild, den kommer här. Jag gillar verkligen den här bilden och jag tror att den här bilden, ja, den står i lite konkurrens med någon annan också så, men den här bilden tyckte jag blev den bästa bilden. Glöm inte att gilla videon om du har fått ut något utav den. Eller om det var så att du gillade några utav bilderna. Prenumerera på kanalen och aktivera notiser så att du inte missar några kommande videos. Dagens fråga, gillar du att fotografera? Och i så fall vilken typ av fotografering? Är det blandat eller är det något annat speciellt med gatufotografering, landskap, barn, djur, natur? Ja, vad gillar du? Kommentera gärna nedan. Tack för att du tittat. Och tills vi ses nästa gång, ha det så gött!